kommentar till varför det går så bra för In People. Ja, In People jobbar ju med ett bra koncept med mycket kunskap, passion och ansvar. Då blir det ju hög kvalitet. Många framgångsrika företag gillar det skarpt och man arbetar ju gärna med proffs, eller hur? Proffs helt enkelt. Tack Johan. In People. För vinnaren.